kräftor. Är det kräftor igen vi? Ja. Vad är kräftor för någonting? Det är vis. Är de coola? Ja. No. And you cannot eat them. They are our pets. Vad är det för någonting, Oliver? Nathaniel? Goats. Vad är det för någonting? No. Tell me. Yes. Är det kött? Yes. Yes. Kolla. Det är mitt kött. Det kan vi ge till dem. Do my nap. What do they eat, boys and girls? What? What do they eat? They eat fish. They eat fish. Do you have any fish? No. Where's the fish? De har fått en liten köttbulle i alla fall. Many actually. We have two there and one there. So we're gonna be fighting as over the last one. Oj, han pratar mycket den ena. Han har munnen öppen hela tiden. Which one? The big one or the little one? Den stora. Jag kanske försöker äta mat, jag vet inte. De är nog jättehungriga nu, tror jag. Tror du inte det? Ja. Yeah. Okej. Okay. Oh, aren't they...